Vi fortsätter väl vår serie här med bra grejer att handla när man har rabatt, så som det är nu på Maria Åkerberg, 20% på allt. Passa på. Passa på. Penslar, det brukar vi ju prata om i sminkningarna. Mm. Att har man riktigt bra penslar, då sitter sminket mycket, mycket bättre. Det och det är roligare att jobba, det blir mycket snyggare också. Mm. Vad använder du för penslar? Jag använder puder och foundationborste och olika ögonskuggsborstar. Mm. Mm. Hur många ögonskuggsborstar använder du? Jag har en som är lite tjockare som blandar med. Mm. Och en tunn så jag kan göra en eyeliner med. Mm. Precis, din eyeliner är jättesnygg. Vi får ju ett eget inlägg om din eyeliner sen. Men penslarna då. Foundation pensel. En som jag inte klarar mig utan, det är Angled Face Brush. Som är en tät, rak borste som är jättebra till både flytande och puderade underlag. Och sen har de platta penslar till ögonskuggorna och en rund pensel till ögonskuggorna. Finns också till läpparna. Och den här solfjäderpenseln. Ja, till highlighter. Mm. Mm. Och också bra om man har målat ögonskugga och haft för lite för mycket på penseln och det rasar ner lite på kinden. Kör du då en vanlig borste så kan det lätt bli att det borstas in i huden. Mm. Men med den här så får man bort det så bra. Perfekt. Sen finns det också en eyelinerpensel. Det här kommer ni inte att se, men den är i alla fall pytteliten och ganska vass, eller vad man ska säga. Mm. Den här kan man använda både till våta och till torra ögonskuggor. Så man liksom doppar och så får du en fin linje. Man får också in det mellan fransarna. Ja. Så att man inte får den här distansen mellan ögonfransarna och din eyeliner. Mm. För det är inte så snyggt. Nej. Nej. Här har vi också Makeup Brush Cleanser från Marie Åkerberg. Ja, den där är så himla bra. Den brukar jag spraya på. Jag har ett papper och sprayar den på pappret och så tvättar borsten. Ja, jag brukar spraya på borsten och så drar jag mot ett papper, men det funkar ju vilket som. Vilket som. Och den här, först tänkte jag, ja, men det är väl ungefär som att man kör lite ytsprit eller något som vi innan har kört på penslarna efter vi har tvättat dem. Men den här är så himla bra för den här är rengörande också, så lite hensider i. Så det släpper väldigt bra så att de blir rena. Och så får man alltid fräscha penslar. Det luktar fräscht också. Så passa på nu när det är 20%.